Brecht skrev en pjäs som hette Fürst und Elend, das Dritten Reich, som utspelar sig då i Tyskland mellan 36 och 39. Som handlar om ja, när man bygger upp liksom, bygger upp under uppbyggelsen av nazismen och hur det liksom påverkar de olika schatteringarna av det tyska samhället. Och nu har Mark Ravenhill gjort någon slags parafras på den. Men han använder i England i nutid om, och hur den här liksom terrorattackförberedelsen, hur den sprider sig runt om i det engelska samhället och intåget i Irak och sådär. Vad det gör med psyket. Det är viktigt för mig att min son skapades i ett fullständigt lugn. Jaha. Som jag hade planerat. Som du hade planerat. Allvarligt talat. Varför är det alltid... Det spelar ingen roll. Alex blev till. I lugn. Men säg det. Säg att han skapades i lugn. Men du... Det spelar ingen. Jag älskar dig. Men varför kunde du då inte säga att... Var är det? Vi säger att han skapades i lugn. Men du, det här är inte... Det är okej. Verkligen. Jag spelar en kille som heter Harry som är... oerhört ängslig över att saker och ting kan gå fel. Han vill ha liksom kontroll över allting. Han vill veta att han bor på det säkraste stället, att hans son kommer att gå den bästa skolan, att larmet fungerar, att brandvarnarbatterierna är bytta, att hans fru älskar honom. Han är väldigt liksom en trygghetsnarkoman, kan man säga. Går över gränsen, det är ganska absurt skrivet. Ja. Har du blivit våldtagen någon gång? Så varför i helvete skulle du förstöra ögonblicket då vår son skapades? Förstöra det i den här världen full av fruktan. Varför skulle du förstöra det? Ibland är det en blick liksom bara för ett ögonblick. Det är ingenting att bry sig om. Ja, den här trygghetsnarkomanens liksom stora projekt är att kunna övertyga sin fru att de ska flytta till ett annat ställe och hans fru vill absolut inte flytta. Och han är så fruktansvärt rädd för allting som finns runt omkring i området och så, så att det går överstyr. Och det här att hans fru inte vill flytta. Så han börjar pumpa igång sig och gå igång på det där och blir till slut själv liksom det största hotet i den här familjen. Allt det han är rädd för blir han själv. Jag vill inte bo i någon nybygge. Du vet vad jag vill. Du vet vad jag vill. Och ändå så rusar du mig. Jag vill för helvete! Du vet jag vill vad jag vill. Och ändå så rusar du mig. Ser du omkring då? Kolla! Det finns... De säljer heroin i stationen. De slåss på gatorna. De har knivar på bussarna. Och då smäller det bomben där. Hur kan du bara... Kan du bli berott mot det? Det är skitläskigt. Det är ju så jävla dumt. Jag vet nu när jag bara får kolla lite grann. Jag överhuvudtaget bara överväger själva möjligheten. Och du bara går igång och... Jag går ner. Och säger, det är någon som har sagt det. Det finns en pjästitel som heter Rädsla urholkar själen. Att liksom rädslan i sig föder aggressiviteten. Det tror jag det han försöker visa på i det här stycket också. Man går på gatan och ens ögon skannar av. Man skannar bara av. Man möter självklart aldrig någons blick för det skulle... Man skannar bara av i väntan på att slaget ska komma. Det... Någonting. En spark i magen. En kula i huvudet. Man vet att det är oundvikligt. Vet att de kommer att attackera. De kommer att överfalla, trakassera en förutmjuke. De gör ju det! Jag vill att vi, jag, Alex, att vi reser nu. Plötsligt har världen blivit så ond.
Plötsligt finns det bara hat där ute. Plötsligt är gatorna fulla och knarkar. Så måste stjäla för att bli så höga. Att de kan döda. Och sen kommer de fram. Och tänker överfalla. Och stjäla. Nästan lägger det. Och jag... Anfall terror! Äter upp oss! Vi måste dra upp vindbryggan och stänga kvinnorna. Och trygghet, jag kan inte utköpa det här kriget på varenda dag. Kriget mot slämmet, de fattiga till fattiga, drogsnutna, mentalsjuka, slämmiga för lugn! Jag är normal! Du, Alex kommer att bli begåvad och... Vi kan inte gå omkring med vapen varenda dag bara för att vi ska känna trygghet. Det kan vi inte! Jag säger ju ord som inte är mina egna. Jag använder uttryck som inte är mina egna. Jag blir ju inte någon annan så där när jag spelar. Det är ju fortfarande jag. Men om jag, Johannes, skulle vara så jävla rädd liksom, för att det skulle smälla bomber utanför. Hur skulle jag vara då? Om jag... Hela tiden sökte efter bekräftelse hos min fru. Hur skulle jag... Alltså, inte trodde att hon älskade mig. Så man omger sig själv med förutsättningar. Nya förutsättningar. Som man inte har i sitt vanliga liv. Hamlet. Ska jag spela Hamlet? Så här, om min pappas bror dödar min pappa och gifter sig med min mamma. Vilket är jätteabsurt. Så här, ingenting man upplever varje dag. Men då får man tänka sig, hur skulle jag ta det då? Alltså jag är oerhört förtjust i så här välskriven dramatik. När man, ibland kan man få liksom pjäser som är när varje punkt och varje kommatecken och varje tankestreck och utropstecken och frågor, när allting det betyder någonting. Och när man lär in att det blir som musik, det blir som ett musikaliskt stycke, ett verk sådär.